Ja, 2020 var ju ett tufft år för många förstås, men ett mardrömsår för Viktor. Ja, en av våra allra bästa simmare. Välkommen. Tack snälla. Vi ska säga nu är du ur det där skiten. Men, ja. Men det var ju ett vilket år du har haft alltså. Hur började eländet? Egentligen började redan 2019. Jag gick in med en attityd att vi skulle göra ett riktigt bra 2020 inför OS. Så jag och några till kompisar i USA där jag pluggar och simmar. Vi bara valde att gå 100% in med träningen och alltihopa. Och det resulterade i en överträning. Jag rasade i vikt, fick hormonbesvär. För det är det, så om man övertränar, då försvinner testosteronet då? För mig gjorde det. För dig var det. Ja, det gick till den gränsen. Normalt sett så vissa kanske får någon skada, axelproblem, att de tar sönder kroppen. Ja. Men på mig så var det verkligen på en hormonell nivå. Hur känns det? Jag hade väldigt konstiga symptom. Jag vaknade på nätterna med svettningar. Ja, den här, vad ska man säga, det här sexdrivet, du vet, som man kanske brukar prata om, var helt borta. Jag gick runt i Los Angeles, det är sol. Det är liksom en riktigt skön svensk sommar i januari där. Mm. Och jag var liksom deprimerad. Jag förstod liksom inte vad är meningen med allt det här. Och, ja, man gick och grunnade på konstiga saker. Och det här var ju innan coronan slog till. Mm. Du hade ju siktet inställt på OS som skulle ha blivit av, som blev framflyttat. Och först då så den här sjukdomen, och så fick du hjälp med det. Men sen drabbades du senare också av covid. Ja, dessutom. Ja, det var lite otur där också. Och jag gjorde ju allting. Just då när jag fick covid så var det ju lag på mask och allt sånt här ansiktsskydd i Los Angeles. Annars var det ju 3000 kronor i böter tror jag ungefär. Mm. Men jag gjorde allt, tvättade händerna, spritade mig, hade mask. Jag blev sjuk ändå. Mm. Och det var ju bara en ytterligare sån här slag i magen. Och tappade du inte bara sexdrift utan smaken då också? Den försvann också. Ja. Ja, det var hemskt. Och som inte detta är nog, så åkte du på en tredje grej som var riktigt allvarlig. Ja, det var nu i höstas. Det, ja, nu i höstas så det började egentligen med halsont, men inom ett och ett halvt dygn så låg jag med ungefär 41 graders feber. Åkte in till Ryhov i Jönköping där de la in mig på IVA egentligen direkt. För det var ett litet moment där inne på IVA där jag inte fick någon luft. Men du svullnade upp i halsen? Exakt. Jag skulle få lite svullnadsdämpare kan man säga, kortison. Och just då hade inte jag druckit eller ätit någonting på säkert 3 dygn för att det var så pass svullet. Varje gång jag fick saliv i munnen så spottade jag ut istället, för varje gång jag svalde så liksom, vad ska man säga, det täppte igen i 2-3 sekunder så jag fick ingen luft. Och då skulle jag ta den här lilla shotten då med den här betapredden då. Och då som är avsvällande. Exakt, men då hade inte jag druckit någonting på så länge så det täppte igen totalt och jag fick ingen luft på 20-25 sekunder. Och från det tillfället så hade jag minst två läkare och 2 sjuksköterskor vid mig hela tiden. Och då var det in på IVA. Och sen, ja. Och det var ju ett tufft år fram tills dess, och tuffare där på något sätt skulle det ju bli. För när de ska söva dig så säger de någonting som man får rysningar av faktiskt när man läser. Ja, alltså just då så... Då var det lite jobbigt att ringa och berätta till föräldrarna innan liksom, att jag vet inte när jag kommer vakna. För de sa att vi kommer söva dig, du kommer ligga i respirator och det är helt upp till din kropp när vi väcker dig. Och just i den här veckan då, så var det den här musikhjälpen som jag låg och tittade på. Och då såg jag att det stod 16 december. Och då tänkte jag att det ska jag komma ihåg för när jag vaknar, så jag vet inte vilken dag det kommer vara. För det kunde lika väl varit 5 timmar, det kunde varit ett dygn, det kunde varit en vecka. För de sa väl så uttryckligen att det kunde vara ett sånt långt spann. Mm. Och vad blev det då? Det blev bara 30 timmar ungefär. Och sen fick jag lilla. Men det är en resa det också? Ja. 30 timmar? Det är det. Ja, men nu mår du bra? Jag har precis gått loss på ert fikabord där inne, så nu mår jag jättebra. Bra, det är en bra uppladdning. Du har gått loss på träning också, så att nu är det full satsning igen, eller? Ja, nu är det på året igen. Jag menar, hade OS gått 2020 så hade jag inte varit förberedd överhuvudtaget. Jag var liksom inte beredd på det. Men kunde du träna någonting mellan de här 3 perioderna av sjukdom? Under den här perioden då jag hade mina testosteronbekymmer och när jag hade covid så tränade jag ingenting, vilket var bra för jag var ju övertränad. Och jag hade ungefär 3-4 månader utan träning överhuvudtaget. Så när jag kom tillbaka sen till Sverige i juni så åkte jag in och testade mig igen då med lite blodprover och sådär. Och helt plötsligt så var mina testosteronvärden över de normala referensvärdena. Mm. Så då helt plötsligt hade jag en överproduktion istället. Och då mådde jag jättebra kan man säga. Det är som man ska må. Men nu är träningen i full gång. Vi åker iväg till Teneriffa nu på söndag med träningsläger. Det har varit lite lugnt med det nu då när det har varit covid-pandemi. Mm. Men nu äntligen så går vi åka iväg. Vad händer med en elitsimmare som du som ändå får göra ett uppehåll på det här i planen? Tappar du mycket eller är det ingen fara? Nej, det är, alltså,
i och med det här så det var ju en period liksom där med covid att jag bara skulle vila, jag skulle återhämta mig för att jag hade ju egentligen förstört min kropp. Och när covid och detta kom så var jag ju bara glad att jag fick ett år till. Så covid-pandemin och alla de här jobbiga stunderna som jag haft ändå 2020 kunde inte ha kommit på ett bättre tillfälle. Så jag hade väl tur i oturen kan man väl säga. Men tror du att det här året kan ge dig en extra styrka inför OS? Att nu ska jag klara det här, nu orkar jag kämpa lite mer? Ja, alltså jag hoppas ju det. För om det är någonting den här vistelsen nu då, framförallt när jag var nedsövd i respirator, och det har lärt mig att när jag låg ner, eller inte när jag låg nedsövd, men efteråt när jag låg på en avdelning då och liksom skulle återhämta mig, så kände jag att de här problemen som vi, eller de här små stunderna som vi har i våran vardag, där vi går och irriterar oss på olika saker, man måste plocka ut diskmaskinen eller du vet, det är kallt ute eller man får en elak kommentar av någon. Vi går och spenderar så mycket tid och energi på att liksom gå och grunna på såna negativa saker hela tiden. Och ja, men det, livet är redan så fruktansvärt kort och det kan bli ännu kortare om man har otur. Så ja, men jag fokuserar mycket mer på det positiva nu och liksom bort med det negativa, det spelar ingen roll ändå. Nej, det är bra. Den insikten kommer ju många människor mycket senare i livet än vad du har gjort. Vilket jag gratulerar för dig. Ja, men det är 22 år. Ja, men precis. Bra. Är det någon du tycker om så berätta det för dem. Om det är någonting du tycker göra. Jag älskar att äta glass, men ät glass då. Liksom, sluta hålla på och tänk så mycket, utan gör det du mår bra av. Ja. För livet kan ta sig ifrån dig så fort. Och vill man ta en medalj i OS så tar man en medalj i OS. Ja, eller gör man inte det. Och gör man, och liksom, det är så det är. Ja. Du är en ny tränare, va? Ja, nu har vi en galen finne som egentligen har varit här i Stockholm och varit tränare. Det låter ju kanon. Han är grym. Han håller tillbaka mig nu. För om det är någonting man får göra med mig istället, så är det inte att pusha mig till att göra mer, utan det är oftast att nu får du liksom lugna ner lite. Så nej, men vi kommer väldigt bra överens. Du har ju gått ganska bra hittills. Du har en hel del rekord på olika distanser, eller hur? Ja, jo, men det har gått bra. Ja. Har OS varit en dröm länge? Ja, det har det. Jag var och, vad ska man säga, nuddade lite på dem. Kriterierna som krävdes för Rio 2016, och det var där liksom det, då jag kände att nej, men nu till 2020 så vill jag verkligen vara med. Och jag satte ganska höga mål och krav för mig själv då, och det är någonting jag vill kunna leva upp till också. Vilka distanser är dina? Jag håller lite medel långdistans, så 400, 800 och 1500 mitt frisim. Måste vara bra flås. Ja, även fast jag haft covid nu då, ligger till respirator, så hoppas jag att flåset är kvar. Ja. Inspirerande, Viktor, att ha det här och din tro på framtiden och positiva inställning. Ja, skönt, det kommer att det gått så bra också. Ja, verkligen. Lycka till! Tack snälla. Vi kanske ses igen. Det hoppas jag.